Vi är helt svettiga i studion, så att vi känner att det är dags att dansa till något som är lite lugnare. Där tonade den långsamt bort. Tänk att vara lektyrfotograf av med Paul Dennis dansorkester. Ett mästerverk signerat Karlsson och Söderberg. Det är bara ett litet misstag i texten här, Måns. Kan du inte identifiera det? Eller misstag i den här texten? Jag tycker den är fulländ. Det är ingen som har informerat textförfattarna om att just porrbranschen kanske inte är det mysigaste som finns. Och jobba med. Tänk att vara lektyrfotograf från året 1975. Så funkar det. I P3.